Kjenner sammen, så det er Isak og Jukke. Hei. Og ja, vi har tenkt å se litt NVNs på XBPP. Og IP-en til denne sommeren kommer å være i beskrivningen. Og Jukkes kanal kommer å være i beskrivningen. Og vi kommer å kjøre til 3. Altså til 3, den som får 3 først. Så litt i PvP-fighter da. Og vi börjar med en vanlig, va? Ja, och Isaks kanal kommer vara i min beskrivning. Och jag ber om ursäkt för att jag har varit inaktiv. Och tyvärr kommer det inte komma någon 1000 special. Ja, och jag har också varit väldigt inaktiv. Så jag ska försöka göra en video i alla fall var tredje dag. Och sen gärna lite till. Och förhoppningsvis kommer det vara mer. Men ja, jag vill ha mer. Så mm. Ja. Jag vill försöka spela in en video på det, fast jag vet inte riktigt hur det kommer gå, men och sen så laddade upp den också, eller laddade upp en video på det, men jag har två lediga supställen eftersom att jag har två svärd. Mm-hmm. Gör du något? Eller kan du ta bort två sups eftersom att av någon anledning så har två svärd och sen har jag en tom. Ja, jag har en med bulls också, så ja, jag har en, ja. Är du med? Ja. 1, 2, 3. Vi kör refill, va? Ja. Ja, det är bra. Ska vi se här. Och vi är väldigt koncentrerade i de här fighterna, det är därför vi kanske inte säger så mycket. Ja, exakt. Ja. Och vi kör tre fighter. Oj, fel. Jocke springer iväg från mig. Ja. Jag har två subs kvar. Åh, det skett sig. Ja. 1-0 till mig då, men vi kör, vi hade tänkt köra en med FM-mode. Och ska vi köra den utan refill? Ja, det kan vi. Mm. Men det är väldigt svårt för att jag har två svärd. Ja, jag kan flytta dem. Mm. Det är bra. Mm. Ja, den här railroad-grejen har. Eller den här. Ja, där man, när man TP, eller går in i portalen till KitPP, det har fastnat. Alltså, ja, du TP. Mm. Ja, är du redo? Ja. FM. Första FN, så jag tryck bara på den en gång, så kör vi. Ja. Ja. 1, 2, 3. Ska vi se om det går att PvP i detta. Jävlar vad svårt det. Det var inte lätt precis. Nej. Och ingen refill nu. Thank you. Jukke, jag vet en riktigt jobbig grej. Han kör FM. F1 och F8. F8 gör ju så man skakar typ. Ja, så det går så här. Ja, typ man skakar. Och ja, en subkår här. Drunk. Ska vi köra det sen? Oj, vilken kombo jag fick. Ja, det skulle kunna. Nice. Ja. Good fight. Hur många subs hade du kvar? 2. Ja, nice. Vi kör utan refill denna med, eller? Ja, och som ni kanske redan vet så är Isak väldigt bra på PvP. Och vad heter det? Nu kan vi inte se när vi hotgear heller, så det blir ännu svårare. Så F5, F1. F1 och F8. Fy fan. Undrar hur det skulle vara om vi hade tagit FM två gånger. Så, nej, det skulle inte bli så kul. Okej, inge refill. Nej. Okej, okej, det kan vi nog inte. Knappt. Tänk så trycker man E för att se hur mycket hopp man har. Man jag ska inte, ibland ska jag trycka E för att titta hur mycket hopp man har. Nej, men, nej. Det går ju att trycka på E för att se alla subs. Ja. Det går ju att refilla, men vi gör inte det. Nej, man kan se hur mycket hopp man har också. Men 1, 2, 3. Åh, oh, fy fasen. Och det var inte lätt. Inte har jag F8 på nu? Nej, sorry, jag hade inte F8 på.
Ja, det är lugnt att köra. Du kan köra om. Och det är därför jag fick in en kombo, för då kan man kan knappt styra vad man har i fötter. Så. Ja. Är du med? Ja. Nej, inte än förresten. Okej. F8. Så, jag är redo. Vänta, jag ska kolla i när jag tryckte på inventory här för att se. Vad? Om du trycker på F8, har du Optifine? Okej, jag har inte Optifine. Det här var därför. För om man trycker på F8, sen zoomar man Optifine så försvinner F8. Men jag ska inte zooma då. Så, 1, 2, 3. Ja. Åh, jävla. Oj, nu sket sig. Åh. Ja, det var inte lätt direkt. Inte jätte. Då vet jag när jag ska hotkeya. Ja, det vet man inte. Kombo. Alltså. Oj. Det är verkligen svårt när man inte vet när man ska hoppa. Men ja, det här var väl allt. Ja, yep. Så tack så mycket Isak att du ville PP med mig. Ja, tack för att du ville PP med mig. Och så tack för att ni kollade på den här videon. Och som sagt, gå gärna in och sabba på Jocke, för ja, han har nått 1000 subs nu och de flesta kanske vet vem man är. Ja, kolla gärna på Isak för han är PVP master. Men ja, tack så mycket för att ni kollar, så ses vi i nästa video. Hej då!